Shugaya to 43. Hörstur andela figuren är färgad, svarar Brockform först. Färgad. Delen 1, 2, 3. 3 av 5. Det räcker det. D. Decimal form. Så 3 femtedelar. Ni kan förlänga den så att det blir 100. Det är mycket, mycket enklare. Så det här blir 20. Det här blir 20. Så har vi 60. Då blir det 0,60 eller 0,6. C. I procentform. Varför vill jag att det ska vara nämnaren ska vara 100? Därför att jag kommer att se direkt hur många procent är det. 60% gör det. Det går naturligtvis 3 femtedelar. Kan ni göra genom att förläng den med 2 också. Så har ni 6 tiondelar också där. Och det är 0,6 också där. Om ni kan redan se här också att det är en 60%, det är också okej. Men om ni är inte så säkra, se till att ni har 100 som är nämnare. Det är jätteviktigt. Om ni inte är så säkra.